Sådär då. Tänkte spela in en liten video till. Bara för att jag kan ha den text liggandes på lager. Får vi se hur det här blir. Den här dikten heter Kön och ja, ni lär väl höra vad den handlar om. Smaragdbeprydda kön, revolution mot vulgär censur. En fabless, en smäll, konkret erotik. Nakna kroppar, bortplockade rader. En aktion mot försvunna titlar. Ska vi finna dem? Hjälp mig! Ja, hjälp mig! Ingen ska stjäla mina ord, allra minst du. Det här tillhör mig och mina nakna minnen, tillhör varken mig eller dig. Det är ett förflutet, på papper, en skrift av Venus. Svettig och dör väcker lust, berusning av din lukt. Tryck dig hårt emot mig, låt mig blomma. Ja men kom då, med mån och svarta kvadrater. Detta kan inte skrivas, det är tabu. Jag ofredar dig när jag ofredar mig. Du vill inte veta av det. Med en skriftexplosion river vi deras pryda hus. Tegelstenar som rodnar och balkar som skriker. Restriktion av det privata? Jag är inte förnäm. Jurisk längtan ska jag dela med dem som inte vill. Provokation skapad av friktion. Stäm mig för mitt nakna yttre. Men jag stämmer dig som en fiol. Bakom galler visar jag mitt privata. Samlag, vilket ord. Ja, tack.